Är det bra eller? Ja! Är det bra med Johan? Jajamän. Johan är bra! Va, vad fint. Jag ska tillägna min nästa låt till dig. Den heter Vi måste prata. Nej, ska vi ta det i en rum senare. Ja. Den låten jag ska spela dock, den heter Tiden går fortare. Och en egen skriven låt. Tack för det. Då kör vi. Tiden går fortare, fortare än vinden. Tiden går fortare, åh jag känner svinden. Tiden går fortare, fortare än vinden. Tiden går fortare, jag kommer ingen vart. Lite utsvultna tänder. Jag rättar till min slips med darriga händer. Och förför en omedelbar hunger. Den stirrar på mig och slinkar sig runt munnen. För tiden går fortare, fortare än vinden. Tiden går fortare, åh jag känner svinden. Tiden går fortare, fortare än vinden. Tiden går fortare, jag kommer ingen vart. En efter en kapas fingrarna från handen. Jag skriker och blodet rinner ut i sanden. Alla mina val och alla mina pengar staplades på hög och blev min inhägnad. Tiden går fortare, fortare än vinden. Tiden går fortare, jag kommer ingen vart. Arara, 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 arara. Tackar. Vad fint. Fint att bli påmind om att man faktiskt är uppskattad. Att man gör ett avtryck här i vardagen. Det är fint. Nu ska jag sluta snacka. Och kör vi nästa låt som kallar Eremit Boogie. Det är en title in work. Men det funkar så länge. Jag har böcker i en hörn som jag läser och min hjässa har blivit rörd. Om du fick kan få dem. Jag har papper på mitt bord där jag skrivit massor av sammanhängande ord. Om du fick kan visa. Jag har lådvis med dokument som beskriver mitt liv och allting som har hänt. Vad du än vill veta. När jag var ett litet barn var jag perfekt, precis som jag ser som jag var. Nu har du bara gått ut för. Mm.
dagars tjej.